Nu ska vi göra en innehållsförteckning för vår text. Jag klickar på Ctrl Home för att komma högst upp i mitt dokument. Sedan går jag till Insert och klickar på Blank Page för att få en ny tom sida som allra första sida. Och då ser ni att den första raden som finns i mitt tomma dokument så har samma formatering som den första raden i min text. Och det råkar ju vara heading 1. Och det vill vi kanske inte ha här, för att då får vi också en automatisk numrering som roddar till den efterföljande texten. Så nu klickar jag här då på normal för att få bort den där. Och då kan vi kontrollera att ettan står kvar på den första rubriken i mitt dokument. Då går jag till References-fliken och där hittar vi Table of Contents. Och när vi klickar på den så ser vi tre färdigt formaterade stilar på innehållsförteckningen. Vi kan själva gå in här och definiera lite mera. Och här ser vi att det är tre stycken nivåer på rubriker som tas med. Och det här beror på det att vi har använt oss av tre olika rubriknivåer. Och de här rubrikstilarna är färdigt formaterade så att de kommer att ingå i en innehållsförteckning. Så klickar vi på OK och ser att innehållsförteckningen har uppenbarat sig här på sidan 1. Och de facto så har vi så pass många rubriker att den kräver två sidor här. Men ni ser att det finns ett ganska stort mellanrum mellan raderna. Och det här kanske vi vill ta bort för att få innehållsförteckningen att rymmas på en och samma sida. Då ser vi att här i vår stillista så finns nu diverse nya stilar. Och de här är då Table of Content-stilar. Och de här i sig innehåller information om bland annat just radavstånd. Så vi kan editera de här stilarna och ta bort det extra mellanrummet som har uppstått. Och igen så kan vi klicka på pilen till höger om stilen. Och så väljer vi Modify. Och här ser vi då att det finns Space After. Och där ska vi gå in då under Format och ändra det vid Paragraph. Spacing After tar vi bort och sätter till 0. Och om vi så vill så kan vi också ha Line Spacing att vara Single. OK. Och sedan klickar på OK. Och på motsvarande sätt så väljer vi Table of Contents nivå 2 och klicka på Modify. På motsvarande sätt Format och Paragraph. Tar bort och sätter till Single, OK och OK. Och så har vi en sista stil som är Table of Contents 3. Där ser ni exempel på att den ännu har kvar sina mellanrum. Så jag klickar igen på pilen och Modify, Format, Paragraph, ta bort Spacing After till 0, sätter jag det, och Line Spacing till Single, och klickar OK och OK. Så nu har vi alltså en innehållsförteckning då som har radavstånd 1 och inga extra utrymmen, vare sig före eller efter raderna.